Ska se här om Tillberg håller kvar bollen i Falens planhall, eller på Falens planhall. Lägger in ett flip in, där står man ren och Henrik Andersson gör en fantastisk räddning, men man släpper returen tyvärr och vi har 0-1. Jaha, än så länge så är det en väldigt generös match. Det är inga utvisningar, det är inga fula tilltag. Ska vi se om Tillberg kommer från vänster. Skott kommer. Henrik Andersson ser inte den. Vi har 2-0 på tavlan. Han är väldigt effektiv och håller bollen väldigt fint. Alla får känna på den. Ska vi se. Åh, vilken passning som går rakt igenom försvaret. Nummer 25. Oj. Ja, det är vackert. Jag lyfter på hatten. Det är fantastiskt fint. Från himla kul att se. Ska vi se, det kommer Tillberg igen. Jag lägger ett flip. Åh, det fastnar i farlig försvaret. Väldigt bra. Sen är man, ja, man är väldigt hård. Man slägger in en boll mot Henrik Andersson och där har vi 0-4 på tavlan. Man har varit väldigt effektiv på det här, Gustav. De har gått igenom några stycken och vi har sett väldigt vackra mål genom de passningarna också. Man håller fortsatt bollen, går in i offensiv. Där smalde. Ja, Henrik Andersson är, han, jag ska inte säga att han är själv, men han är helt hjälplös där. Han släpper in 0-5 och han kan. Men bra uppmärksammat där av dig, Gustav. Nu ska vi se hur man tar frislaget. Han står uppställd för skott, det syns. Nyper till. Det går i mål! Vackert mål! Det är Måns Erkelius som får utdelning. Tillberg med bollen. Ja, man vrider ur för Falun är väldigt effektiva och täta. Nu kommer man igenom i alla fall. Man söker på passningarna. Och det är otroligt. Henrik Andersson tar det så när. Men man gör 1-6. Man håller bollen. Den är kvar in och Faluns offensiv lägger ut den på kanten. Är det Wallenström som lyfter in den? Vi har två spelare i straffområdet. Fördel bollen, skott kommer. Oj, vilken pärla! Vilken smäll! Ja, den vill han nog säkert suga in. Pressen ligger ju faktiskt på straffskytten. Det är nummer 9 i Porsvall som ska slå straffen. Henrik Andersson. Oh, den går på Henriks vänstra sida och vi har 2-7 på tavlan. Andersson som gör ett långt utkast till Elliot Hellström. Han går mot två spelare. Nu ska vi se om man kan trolla lite här. Kommer 4, de är 5 stycken, uppvaktar Elliot. Han går in i straffområdet, måttar klubban och skjuter i mål! Elliot Hellström, vilket mål!